Mike, gul. Funkar inte. Röd. Men vad var det där? Konst. Nej. Kanske vit. Svart. Vad är det här för meddelande alltså? Jag får så många. Hallå? Det är Mr. Jocke. Ja. Du ska befinna dig i mitt rum om 10 minuter. Okej, jag kommer. Ja, bra. Kom in! Det här. Du ser. Jag vet. Hur går det med min robot? Den är snart klar. Du vet att du har deadline att passa? Ja. Du måste ju visa den för våra klienter! Okej. Okay. Återgå till arbetet. Affärsmannen Mr. Jocke bygger robotar som fångar skurkar. Skitsnack. Den kända kemisten Andrea von Kron hjälper honom. Fan också. Men vad fan, jag har inte gjort någonting. Släpp mig nu då. Vad test. Nu ska du bli nedfrist. Jag bryr mig inte. Jag vill hellre dö. Vad fan. Här måste det vara. Här är den. Det måste vara den här. Vem är du? Hur länge var jag fryst? Vi har ett uppdrag att göra. Okej. Bye.
här är den här roboten. Okej, jag ska försöka få upp dörren. För någonting. Nästan där. Här är den. Roboten som har fryst ner dig och andra skurkar. Bra, vi förstör den. Jag vill inte att samma sak händer mig och jag vill inte att samma sak som händer mig händer andra. Då förstör vi roboten. Okej. Här är roboten. Vilka är ni? Jäkla tjuvar! Vem är du? Ni får inte förstöra min robot! Där fick ni!